Om Sverigedemokraterna kommer in i EU-parlamentet vill de skaffa ökat inflytande genom att ingå i samma partigrupp som bland andra främlingsfientliga Dansk Folkeparti. Vad anser du om muslimer i Europa? Muslimerne i Europa som helhed er et stort problem, fordi de simpelthen ikke er på omgangshøjde med nutiden. De lever i en fortidig opfattelse af mennesket og en fortidig opfattelse af verden. Mogens Kamre är EU-parlamentariker för främlingsfientliga Dansk Folkeparti och vice ordförande i partigruppen Unionen för nationernas Europa. Hans politiska position innebär diplomatisk immunitet och det räddade Mogens Kamre från att bli åtalad för rasism år 2003. Mogens Kamre menar att det danska åtalet var politiskt och pratar fortfarande gärna om att muslimer är våldsamma. Blod på islams grænser. Og det er der jo, fordi muslimerne mener, ifølge deres tro, deres religion, at de har ret til med vold at underlægge sig andre folk. Om Sverigedemokraterna kommer in i EU-parlamentet så hoppas de få ingå i samma partigrupp som bland andra Dansk Folkeparti. En partigrupp det ger mera pengar och inflytande. Men experter menar ändå att högerextrema och främlingsfientliga partier hittills har haft ganska lite inflytande över politiken här i EU-parlamentet. Because they're not organized, it's a motley group of people and that represent very different political positions. Månadslönen för en parlamentariker är drygt 80 000 kronor. Dessutom får de bidrag för att anställa medhjälpare för nästan 190 000 kronor per månad. Och en partigrupp får ytterligare ekonomiska bidrag till assistenter. Unionen för nationernas Europa är en spretig partigrupp med irländska Fianna Fáil, partier från Lettland och Litauen och italienska Lega Nord. Nous nous battons pour la défense de l'identité et pour une Europe des cathédrales, non une Europe des mosquées ou de l'islamisation. Onorevole Borghezio. Även Mario Borghezio från Lega Nord har sluppit åtal och straff för trakasserier av invandrare och rasistiska uttalanden på grund av sin immunitet som politiker. En hjärtefråga för honom och de andra i Unionen för nationernas Europa är att Turkiet inte ska få bli medlem i EU. Och i den frågan verkar det som att högerextrema partier kan ha en påverkan på andra politiker. L'entrée de la Turquie, ça signifie avoir aujourd'hui déjà 80-90 millions de musulmans en plus en Europe, et ça c'est un problème. Ce serait un problème. They will be against Turkey joining the EU, which might force other politicians on the right, like Nicolas Sarkozy and his friends, to also adopt the same discourse so as not to leave too much space for the extreme right parties on the right.